God morgon och varmt välkomna till Öresundshuset och White Architects frukostseminarium om bostadsbyggandet. Hoppas att alla har sovit gott, vaknat ordentligt. Har ni inte gjort det så finns det frukost kvar. Ni får jättegärna ta smoothies, kaffe. Det känns som att ett frukostseminarium värt namnet ska ha det. Så det har vi där. Hugg gärna in. Vi är jätteglada över att ni är så många som är här idag. Vi vill också passa på att säga hej, god morgon och välkomna till de som är med hemifrån. Eftersom det här samtalet både fotas, filmas och livestreamas. Och då har vi också sagt det som vi behöver nu i GDPR-tider. Så är allting rätt. Men det är inte det vi ska prata om idag, utan vi ska prata om bostadsbyggandet. Vi lever och verkar i en tid när det byggs mycket och kommer fortsätta byggas mycket över tid. Och det gör vi för att komma till rätta med en strukturell bostadsbrist. Regeringen har ett mål om 250 000 nya bostäder fram till 2020. Så det ska byggas mycket, det ska byggas över korta tidsspann, det ska byggas snabbt. Men frågan är om de här stora volymerna och den höga takten i sig är lösningen på vår bostadskris. Bygger vi rätt på ett sätt som möter vår efterfrågan och de behov som finns? Eller riskerar vi att hamna i ett läge där det finns ett överskott med tomma lägenheter samtidigt som människor fortfarande står utan bostad? Om vi lyckas hantera den där utmaningen, finns det då en risk att vi bortser från eller kompromissar med viktiga kvaliteter i bostaden, byggandet, livsmiljön? Eller att vi går miste om en chans att faktiskt bygga våra städer hela och hållbara? Vi ska alldeles strax välkomna upp fem stycken gäster som ska hjälpa oss att hantera den här frågan och diskutera hur vi löser bostadsbristen på ett långsiktigt fungerande sätt. Jag som ska moderera det här samtalet heter Josef Sjöberg. Jag kommer från White Architecter i Malmö. Där jobbar jag som processdelare för hållbar stadsutveckling och som specialist på social hållbarhet. Och på White, vi är stora och vi är medarbetarägda. Det innebär både att vi har ett ansvar för samhällsfrågor och de utmaningar vi och vår bransch står inför. Det innebär också att vi har en möjlighet att sätta av pengar för att både omvärldsbevaka, forska praktiknära och vara med och driva utvecklingen kring de här frågorna. Och just bostadsfrågan är en fråga som engagerar oss. Så att den är vi en del av att både diskutera utmaningen, hur den ser ut och vilka lösningar som vi ska ta oss an. Men vi vill inte göra det själva, vi vill göra det tillsammans med andra. Så därför har vi ett upplägg idag som bygger på att vi har bjudit in två stycken personer som är fastighets- och stadsutvecklare som ska ta med sina utmaningar hit. Berätta om vad det är som håller dem vakna om nätterna och få diskutera de frågorna med oss och med en panel av bollplank. Så ser upplägget ut och det är dags att ta upp dem på scen. Våra frågeställare det är Petra Sörling som är vd för Rosengårds Fastighets AB och dessutom nybliven guldmedaljör i bordtennis. VM. Det är också Johan Ekman som är senior talesman på Älvstranden Utveckling. Välkommen upp. De gäster vi har med för att ge sin syn på de här frågorna och diskutera dem det är Alexandra Hagen som är vår vd på White Architecture. Det är Jonas Spangenberg som är vd för Boklok. Och det är Katrin Stjernfeldt-Jamme som är kommunstyrelsens ordförande i Malmö stad. Välkommen upp. Ni får jättegärna komma lite närmare. Jag tycker att vi går rakt på den första frågan och går rakt på sak. Petra, jag hoppar bort här borta. Berätta vad som håller dig vaken om nätterna. Ja, på Rosengård, god morgon först och främst. På Rosengårds fastigheter har vi ju 1700 lägenheter i befintligt bestånd. Och de är fullt uthyrda. Det är lång kö till dem. Många familjer är trångbodda och vill ha större lägenheter. Många familjer vill också uppgradera sitt boende. Och vi har en omflyttning som är så låg som cirka 5 lägenheter per månad. Så det är jättesvårt att erbjuda det behovet som finns, både till de befintliga men även till de som vill flytta till Rosengård. Därför planerar vi att bygga lägenheter, 200 i en första etapp i det som vi kallar Culture Casper-projektet. Men vi är ju jätteintresserade av hur vi på bästa sätt, både med vårt befintliga bestånd och med det vi då ska tillföra, kan avhjälpa eller vara med och avhjälpa bostadsbristen. Så att med den här panelen så undrar man lite grann hur de tänker kring detta kan hjälpa oss. Bra. Så frågan är alltså hur ni och egentligen vi alla tillsammans kan genom det nya och befintliga beståndet lösa bostadskrisen. Jag tycker att vi börjar med Katrin. Hur tänker du kring den här frågan?
Jag tänker så här, att det är viktigt att vi upprätthåller en hög byggtakt. Om man tittar förra året på lite drygt 6 000 byggstarter i Malmö-Lund-regionen, så är över 4 300 i Malmö. Vi har en väldigt snabbt växande befolkning och brottas ju mellan det här liksom långsiktiga, hållbara och att faktiskt få fram bostäder snabbt. Sen är utmaningen också att se till att det byggs blandat, att vi får en social stabilitet i områdena. Jag är otroligt glad att vi har fått fart på bostadsbyggandet i de lägen där faktiskt ingen ville bygga för ett tag sedan, där det byggs i miljonprogramsområdena, där vi ser att vi skapar förutsättningar att göra lite bostadskarriär eller utan att behöva lämna det bostadsområdet om man har barnen i skolan och så vidare. Men så det handlar ju om att få till de där flyttkedjorna som vi har pratat om i väldigt många år. Jag tror att det är lättare när vi ser till att det blir ett blandat bestånd. Hur får vi till de flyttkedjorna? Blandat bestånd, är det fler nycklar? Hur tänker vi kring geografier? Vi har ju en väldigt tydlig ambition att bygga stationsnära. Vi gör stora infrastruktursatsningar i Malmö. Vi landade, regeringen skrev under Sverigeförhandlingsavtalet i torsdags, och den innebär en investering på 4 miljarder i infrastruktur hos oss. Och vi har sagt att ett sätt att bygga till lite lägre kostnader är också att bygga så att inte vi behöver så väldigt mycket parkeringsplats i varje. Vi har dessutom 40% under 29 år bland Malmöborna. Många efterfrågar inte den platsen som vi traditionellt sett har byggt och betalt för bilen. Så att vi ser att vi kan driva bostadsbyggandet i stationsnära lägen. Men sen för stadens del handlar om att vi har skjutit till ganska mycket resurser för att upprätthålla liksom en hög planberedskap. Vi jobbar aktivt med att utveckla markpolitiken. Vi jobbar i olika konstellationer för att försöka hitta lite innovationshöjd och göra smartare än det vi har gjort tidigare. Petra, vad säger du? Möjlighet att göra bostadskarriärer, få till flyttkedjorna, stationsnära lägen? Just det här med stationsnära läge och att man har olika krav på olika områden. Jag fastnar precis på det Katrin sa just med parkeringsnormen. För vi tog bort nu under stationsbygget, det byggs ju en station nu på Rosengård. Den började byggas i januari och den ska vara klar i december. Så det är en otroligt tuff tidplan. Trafiken ska börja rulla i december, den ska vara klar lite innan. Det är sant, men jag tycker det är häftigt ändå, det är en fantastisk tidplan. Men jag vill ha sagt där var att där tog vi bort 91 P-platser över en natt. Utan att vi blev nerringda. Det vill säga, och vi har också ett nedstängt underjordiskt garage. Så vi ska inte tillföra de här parkeringsplatserna i ett område där man faktiskt idag inte använder bil i samma utsträckning som i många delar av övriga stan. Så att det är också sådana delar som jag tycker det är bra att det kommer fram och att vi då får lindringar i de kraven eller att man ställer rätt krav för det området. Så rätt krav kan stimulera. Alexandra, ja. Vad säger du om den här frågan? Ja, men jag har gjort en liten spaning på detta då och jag tänker att det finns ju två sätt att bo. Dels så kan man ju äga sin bostad och där behövs det ju en bostadspolitik som underlättar bosparande och ägande av bostad. Och det kanske är bortom vår kontroll här, men en önskelista för framtiden. Och det andra är ju att hyra sin bostad. Och där tänker jag att vi måste bli bättre på att få det dyra att finansiera det billiga. Och jag tänker på när man liksom, byggde 1800-talsbebyggelsen. Då byggde man ju de här fantastiska lägenheterna. Men inne på gården så hade man ju billigare lägenheter för de som skulle arbeta i de här husen då, på olika sätt. Att bygga blandat. Och vidare med hyra så tänker jag att det vore kul att få ha två hyreskontrakt på varje lägenhet. För att om man då ska dela lägenheten med någon annan så kan man ändå få en trygghet att få ett eget kontrakt. Och i alla andra stora städer, och Malmö håller på att bli en stor stad, så är det ju som man flyttar till Paris eller London eller så får man ju inte en egen bostad. Man hamnar i ett kollektiv och så lämnar, och det är ju första kontakten när man lär känna folk. Så två hyreskontrakt på varje bostad. Och det leder ju till att två är bättre än en ökad mångfald i staden. Och vi får möjlighet att blanda människor och få en öppnare stad och bättre trygghet, tänker jag då. Och sen har vi också två sorters byggnader, de vi redan har. Och där är det viktigt att göra det enklare att faktiskt använda dem. Snabbare, med enklare regler. Och gamla kontorsbyggnader i B-lägen till exempel, kan man göra dem till bostäder. Och nya byggnader, där är det otroligt viktigt att inte bygga bostäder utan att bygga stad. Så. Och sen så tänker jag att vi behöver ha två personer i varje sovrum. Vi behöver liksom utmana hur vi formar våra bostäder. Om man ritar en trea idag så har man ju ofta då ett stort sovrum för föräldrarna och så ett mindre sovrum där det är tänkt att bo ett barn.
Så ser inte alla familjer ut idag. Om man hade haft två personer i varje sovrum och tänkt så, så hade det varit bättre som ett kollektivboende. Det hade kunnat fungera för familjer med flera barn. Och det hade dessutom fungerat bättre för funktionshindrade personer och i fler skeden av livet. Sen har vi gjort en studie på White som visar att det är bara två funktioner som man egentligen inte vill dela. Och det är sovrum och badrum. Allting annat är up for grabs om man gör det på ett bra sätt. Så då tänker jag att vi också liksom måste bli bättre på att använda våra två vardagsrum. Det ena vardagsrummet som är inne i lägenheten krymper när vi bygger det yteffektivt. Då måste det andra vardagsrummet som är utanför bostaden bli mycket bättre. Det vill säga staden och de gemensamma ytorna då. Och så tillbaka till detta med att bygga stad, så behöver vi max 2 gånger 100 meter till allt. För då kan man även klara sig utan bil. Och det är då man upplever en god stadskvalitet. Det finns ju studier som visar det. 200 meter till dagis, 200 meter till bussen, 200 meter till affären, 200 meter till grönska, 200 meter till allt. Och sen så skulle vi avsluta med att det dyraste och sämsta av allt är att bygga sånt som man måste riva. För att det är för dåligt. Så att lösningen på bostadsbristen ligger inte bara i att få upp antalet bostäder, utan det handlar också om hur bostäderna faktiskt ser ut och vad de möjliggör för boende. Ja, och vilka kvaliteter vi har runt omkring. Vad säger du om det, Petra? Alltså jag tycker ju det är väldigt intressant, framförallt det här att man bygger för den familjen som den ser ut idag. Mm. Tycker man kommer ofta hem till vänner där man har barnen sover i ett rum och sen har de ett lekrum. Till skillnad från som det var för när jag växte upp, att alla hade sitt eget rum. Mm. Det är inte det som är, att man måste göra de här studierna. Och det här med två kontrakt, den idén har inte kommer till mig tidigare, men jag tycker den är väldigt spännande, för det är en väldigt trygghet att ha ett hyreskontrakt. Och idag vet vi att det är många andrahandsuthyrningar, vi vet att det är många olovliga andrahandsuthyrningar, och detta är ju en fråga som vi hela tiden arbetar med i den löpande förvaltningen. Men kan man få ordning på den och göra den även till en trygghetsfråga, så att många intressanta input. Mm. Jag tycker vi går vidare, Jonas. Mm. Din respons på den här frågan, vad tänker du? Ja, för det första så får man ju komma ihåg att även om vi har byggt mycket de sista åren, så är det inte mycket mer än en dryg procent av allt som, alla bostäder som finns. Så även om vi fortsätter bygga mycket, så kommer inte det att lösa det fundamentala problemet, utan vi är ju på att använda beståndet bättre. Men om vi ändå ska prata om det som då tillkommer, nytillskottet, så är det precis som du sa. Just nu, as we speak, så står vi i en väldigt bizarr situation med både ett bostadsöverskott och bostadsbrist. Helt enkelt för att vi under några år i för stor utsträckning har byggt fel. Vi har byggt för dyrt. Och nu tillhör jag inte de som liksom ligger vaken om nätterna, men om jag ändå skulle liksom, jag ändå ska lite, hjälpa dem som gör. Är lite konfunderad över det, hur få av mina kollegor i den industrin jag tillhör som liksom förstår och begriper att det är faktiskt rätt roligt, och det är till och med, om jag får använda ett fult ord, lönsamt att hålla till i det segmentet där man erbjuder schyssta lägenheter till schyssta priser för vanliga människor med vanliga plånböcker. Där behöver den här industrin hjälp. Vad är det hjälp som behövs där? Ja, man behöver hjälp med olika incitament redan från, alltså det är en stor debatt i Sverige idag om hur dyr marken är. Som gör att det blir så dyrt att bygga. Ja, det är ju två olika frågor i och för sig. Va? Men det är ju klart, börjar du redan med liksom en dyr entrébiljett, så liksom adderar allting upp till något väldigt kostbart i slutändan. I Finland till exempel har vi vunnit ett antal markanvisningstävlingar. Specifikt i Vanta kommun. Där kommunen går ut och säger att marken kommer att kosta så här mycket. Den som erbjuder lägsta pris för den som ska bo där, under givna naturligtvis kvalitetsmässiga förutsättningar, vinner markanvisningstävlingen. Och då skapar det plötsligt ett incitament för de som faktiskt ska utveckla och bygga att tänka, hur i helst kan vi göra det här bra och samtidigt kostnadseffektivt? Och då bör man ju tänka positivt istället för bara säga det är problem. Så alltså industrin behöver hjälp med incitament utifrån, och då är det politiken som sätter de ramarna på statlig nivå, på kommunal nivå. Katrin, politiken sätter de ramarna. Hur tänker du kring möjligheten att få ner kostnaden för det som byggs nytt, om vi nu ska ta det som en del av helheten av beståndet? Alltså jag tror din problemformulering från början var att vi pratar om lösningen. Och det tänker jag, det gör vi aldrig, utan det måste vara många lösningar. Och jag tror att det behövs en ganska offensiv bostadspolitik nationellt. Jag tror vi behöver titta på hur man får ner både byggkostnaderna och hur vi kan skapa incitament för folk att flytta. Mm.
överhuvudtaget. Men visst finns det en massa spännande. Det finns ju en massa spännande idéer och tankar vi har. Och något där vi har jobbat med att MKB, vårt kommunala bostadsbolag, har utgått från liksom ett maxtak för hyran och försöker bygga bästa möjliga kvalitet för det, så att säga. Sen jag utfärdade ett löfte på 1000 ungdomsbostäder till nästa mandatperiod där snabbt en grupp formerade sig och kom och sa vi har en idé och en ambition här att vilja ta det vidare. Och där tycker jag att det finns många spännande initiativ till hur man skulle kunna egentligen så här, om du är 25 år och du har ditt första jobb på McDonald's, du har denna lönen. Vad är det du efterfrågar och hur kan vi med gemensamma krafter se till att vi tillgodoser det så bra som möjligt? Så att vi lite vänder på det. Hur ser hyresgästen ut? Och börja räkna ut från det. Och sen så ska man naturligtvis ta hänsyn till allt det här runt omkring. Hur nyttjar vi det? Livsmiljön runt omkring så att det som behövs in i den unika lägenheten blir så lite som möjligt. Då är frågan hur går det i det som byggs nytt nå ut till den som är 25 år och har sitt första jobb och en lön som inte är uppe än? Eller är vi helt beroende av det befintliga beståndet för att möta efterfrågan hos de som har minst pengar och minst möjlighet att efterfråga? Jag vill säga delvis nej. Nu pratar jag naturligtvis för det vi pysslar med. Vår som idealkund är ju den ensamstående förskollärare med ett barn. Hon eller han ska ha råd att bo i våra lägenheter. Så det är ju precis som du säger, det är baklängeskalkylen. Du måste börja där, annars händer det ingenting. Och jag håller absolut med där, det är inte lösningen. Utan det är många lösningar. Men de måste också gå i hygglig samma riktning. Idag är det, man pratar om många olika lösningar men de blir kontraproduktiva och då blir ju alltså om det går 90 dit och 90 dit då blir det noll i resultat. Vem ansvarar för att hålla ihop det riktigt? Återigen så måste vi alltså politiken måste ju bära liksom var liksom fyren som pekar riktning i stort. Men sen måste vi alla aktörer oberoende vilken roll vi måste vara beredda på att ställa oss kring det där runda bordet och samtala. Det är alldeles för ofta vi har ett fyrkantigt bord och så blir vi parter och så är det vi mot ni. Det är ju vårt gemensamma problem där. Vi äger det allihop. Vad är det som gör att det brister i det? Tradition, kultur och beröringsskräck mellan olika delar av samhället. Och därför en sån här vecka, jag vet att jag kommer lite utanför ämnet, men en sån här vecka som Almedalen är ju fantastisk ut ur det perspektivet, för då blir vi alla lite mindre rädda för att prata med varandra. Här är en atmosfär som gör att vi vågar. Och kan vi bara ta fatt i den att den är med oss hem så kommer vi kunna göra underverk. Katrin, du hade en replik. Det är en grej som jag tänker är viktig och det är kanske att det finns ett politiskt ledarskap i det här att man faktiskt med alla gemensamma olika aktörer samlar ihop och ganska tidigt har en bild av vad är det vi vill göra. För det är lättare när vi har en gemensam bild. Sen har vi olika intressen och olika ingångar i varför vi bygger eller varför vi är med och exploaterar ett område. Men att vi har en gemensam idé och vision redan från början. Sen finns det ju liksom alla de här olika med nya exemplen med kompisbostäder som ju bygger på att vi inte vill bo traditionellt. Det är inte det här liksom stora kollektivet, men det är heller inte att du flyttar in i en parrelation utan att du bor på ett annat. Så det finns mycket sådana experiment som jag ser att vi kan titta absolut på och skala upp. Alexandra? Jag tycker också att det är viktigt att vi som är aktörer i branschen att vi tror på oss själva och inte bara liksom säger att vi kan inte göra någonting på grund av att politiken ser ut som den gör. Jag tror att vi kan göra jättemycket ändå. Liksom det där med att ifrågasätta utformningen av bostaden till exempel och hur vi använder de kvadratmeter. Det kan vi göra oavsett den politik vi har idag. Sen måste man ju jobba med att få en bättre bostadspolitik samtidigt. Men där tänker jag ju liksom att vi som är i branschen tillsammans kan bli bättre på att vara offensiva och göra bättre med de förutsättningar som redan finns. Och sen så måste politiken också utveckla ramarna så att vi kan leverera bli ännu bättre på sikt. Replik på det. Jonas. Och det är alltså självklart. Vi både kan och gör ju mycket idag. Ja. Så det, om du uppfattar som att jag står här och säger att allting går åt helvete om inte vi ändrar på oss. Så, nej. Utan, vi gör ju jättemycket tillsammans på olika sätt. Men vi kan ju göra ännu mycket mer, tror jag.
Petra, vad tänker du om olika aktörer och där du står, vilka aktörer ser du runt omkring dig? Alltså jag ser ju också det här att vi måste göra det tillsammans. Mm. Här i början på juni så hade vi i vår nyproduktion nu på Rosengård, så ligger vi i fasen att detaljplaneringsarbetet startar i augusti-september. Mm. Så nu i juni så samlade vi ett 15-tal aktörer för en gemensam utvecklingsdag. Där hade vi med kulturen, museichefen, vi hade med Riksidrottsförbundet, vi hade med några näringslivsaktörer. Vi hade även med E.ON, vi hade med ett digitaliseringsföretag. Och vi hade med Jallatrappan som jag lyckats stå på Rosengård just på vårt område med att inkludera i detta fallet kvinnorna. Och några till då som har utvecklat hälsoförskolor etc. För att vi ville ha en brainstorming. Och de här människorna, vi räknade i rummet, de hade träffat max två av de andra tidigare. Så hela det här mötet gav ju så att säga också väldigt mycket av gemensam utveckling även för de enskildas personliga verksamheter, men framförallt så tittar vi så att säga utifrån in istället för att sitta på vårt kontor och bestämma vilket innehåll vi ska ha i det här projektet. Och ytterst handlar det om vilka grannar de boende vill ha, vilken service, för precis som du säger Alexandra, det måste vara nära. Och här kan vi ju bygga den närheten eftersom att det är ju ett område, en stad vi bygger inom ramen för avståndet mellan den nya Rosengårdsstationen och Rosengårds centrum. Johan. En tanke som vi inte pratar om här nu, så är det faktiskt marknaden. Vad är de beredda att betala för? Mm. Ett område som vi byggt i Göteborg, så 20% av bostadsrätterna gick i spekulation. Mm. Bara för att vi sålde dem för billigt. Och det är en parameter vi sällan pratar om. Mm. Och vi vet inte hur många av hyresrätterna som hyrs ut i andra hand. Och där är en sak som vi inte pratar om, som jag tycker vi mer skulle ta upp, så att vi behåller den låga prisnivån. Vi ska gå vidare till nästa fråga, så du ska få fortsätta, Johan. Vad är det som håller dig vaken om nätterna? Ja, just det. Nu sover jag i sig ganska bra. Men jag funderar mycket på det här. Hur värnar vi om de människorna som är med i processen att planera och bygga? Vi kör sönder väldigt många människor för närvarande. Med tanke på tempo. Själv har jag haft förmånen att vara med i Göteborg och omvandla ett av Sveriges största industriella områden till ett bostads- och verksamhetsområde, Norra Älvstrand i Göteborg. Och vi hade tur. För när vi startade, det kan jag säga idag att vi hade tur. För när vi startade så genomlevde Göteborg Sveriges största bank- och fastighetskris någonsin. Vi river bostäder i Göteborg. Vi har inte en enda byggkran i hela Göteborg, mer eller mindre. Och då startar vi Norra Älvstranden. Och det gör att vi måste titta långsiktigt. När vi börjar med Eriksberg så utgår vi från att hur ändrar vi människors attityd till Hisingen, till ett nedlagt industriområde, och jobbar väldigt mycket med attraktion och kvalitet. Och på så sätt lyckas vi vända ekonomin och visa att jobbar man med attraktion och kvalitet så blir det långsiktigt hållbart. När vi kommer till Sannegården så börjar vi fundera på energiförbrukningen. Och efter ett envetet gnetande att få ner energiförbrukningen så började mullra i lederna i Stockholm om att i Göteborg inför särkrav när det gäller energiförbrukning. Och bostadsminister och andra kom ner och sa aja baja, så får ni inte göra. Men vi kunde enkelt bevisa att med en lägre energiförbrukning är väldigt lönsam på lång sikt. Och då resulterade det i att vi fick sänkt krav för Göteborg från 140 till 70 kilowattimmar per kvadratmeter år. Bara för att vi var envetna och långsiktiga. På Lindholmen så har vi lyckats skapa ett av Sveriges mest populära arbetsområden i kluster, i samverkan mellan företag och så vidare. Och på Kvillebäcken så jobbar vi med den yttre miljön, livet mellan husen i ett högexploaterat område. Hur får vi människor att trivas bättre? Vi har testat och vi har gått steg för steg och kommit fram till att hållbarhet, det är inget för kvartalsekonomi utan det är för långsiktighet. Och vi har gjort så gott vi har kunnat utöver den kunskap vi hade, de förutsättningarna vi hade. Nu gör man på ett annat sätt. Och det ska man göra. Kunskapen är mycket högre. Förutsättningarna är helt annorlunda. Så nu ska vi göra på ett annat sätt. Samtidigt måste vi fundera på vad lärde vi oss av de som har gjort någonting? Och hur tar vi det vidare så att vi inte bör uppfinna hjulet en gång till själv? Nu ökar vi intensiteten kraftigt. Och det finns mindre tid för erfarenhetsutbyten. Och det är knepigt för att alla de misstag som vi tidigare har gjort, det är faktiskt erfarenheter. Och erfarenheter, det är det som är nyckeln till framgång.
och det ska vi värna om. Nu ska vi bygga billiga hyresrätter utan att någon säger vad billigt är. Vi ska gå fort utan att någon säger vad fort innebär. Man plockar billiga poäng utan att fundera på innebörden. För nu ska vi bygga en stad där människor mår bra. Och fort ska det gå. Snabbt innebär ofta att vi har inte tid att tänka efter. Vi har inte tid för innovation. Vi gör på det trygga sättet. Och det är där jag börjar fundera på. Hur kan vi bygga hållbart med kvalitet nu när vi planerar och bygger med den här enorma intensiteten? Hur kan vi bygga hållbart med kvaliteten när vi bygger med och planerar med sån intensitet? Vad säger du, Katrin, om det? Alltså, bara en kort reflektion, för att alltså, egentligen så tänker jag att alla vill bygga hållbart och långsiktigt. Och sen så kan ju faktiskt den praktiska verkligheten vara sådan att man på väldigt kort tid får en helt annan tryck och väldigt många fler människor som man faktiskt ska se till att de har ett vettigt boende om 3 veckor, om 4 veckor. Det är faktiskt den situationen man står i som kommunpolitiker. Vi hade när flyktingmottagandet var som störst. Vi fick en ny befolkningsprognos, jag tror det var en fredag eftermiddag, som visade att ja, men nu förväntas staden öka ungefär 62% snabbare än vad vi trodde när vi la förra budgeten. Och det är klart att då behöver man ju tillhandahålla någon form av boende som naturligtvis inte är de långsiktigt optimala, utan vi behöver klara det här och nu. Sen blev det ju inte så här. Det kom inte så många människor som vår prognos visade, utan det är mycket mer långsiktigt möjligt och långsiktigt planera. Men ibland så tänker jag att den här diskrepansen som uppstår mellan vad man uttrycker att man behöver och vad man långsiktigt vill faktiskt, det är för att ja, men verkligheten ser ut som den är. Vi har hemlösa idag och de behöver bo vettigare än hotell nu. Men i det långa loppet så kanske vi vill bygga på ett annat sätt än det vi tvingas göra nu. Så där är en verklighet som är väldigt komplex. Och det smartaste vi kan göra nu, jag tänker att vi har som ambition i Malmö att vad vi än gör försöka ligga i framkant, vilket innebär att vi måste våga testa nytt. Vi måste bjuda in många aktörer för att säga, okej, hur gör vi detta på ett sätt som ingen har gjort innan? Eller ta något som någon har gjort och försöka tvista det ytterligare för att driva på. Och det kan handla om att idag, vi är 40% under 29. Om 10 år vet vi att vi behöver många fler bostäder för äldre. Att vi idag har den dialogen med pensionärsorganisationer, med arkitekter, med byggbolag och säga att okej, vad är det vi behöver planera? Då är det helt uppenbart att vi behöver planera en hel massa olika saker för att det ska bli långsiktigt hållbart. Så är vi ute i bättre tid och tänker mer långsiktigt nu, så slipper det bli den där målkonflikten mellan tid och kvalitet. Att vi kanske faktiskt också behöver hitta sätt att klara tillfälliga toppar där vi behöver, alltså så att vi inte blir tagna på sängen när vi är i en situation där vi behöver. Ja, vi styr ju inte egentligen vi styr ju inte helt var befolkningstillväxten är som störst, så är det. Det är inte var bostäderna finns som befolkningstillväxten finns. Det är inte en helt matchsituation kan man tänka. Vad tänker du, Johan? Är det en målkonflikt i grund och botten, eller går det här att hitta lösningar på? Ja, som du ser det? Jag tycker att det långsiktiga är planerbart. Men det kortsiktiga kan vi inte planera, utan det måste vi liksom hitta snabba lösningar. Så vi får inte glömma det långsiktiga i det helt hela. Helt enig. Och också det vi sa tidigare om att hitta bra prisnivåer i det hela. Och sen har vi det här med särkrav och överklagande som Göteborg är experter på för närvarande. Som inte skyndar på processerna heller speciellt mycket. Alexandra, vad säger du? Jag skulle börja med att tacka. Jag tyckte det var så himla fin beskrivning om den här resan på Hisingen. Det var lite erfarenhetsåterföring i sig, och du sa ju väldigt mycket klokt, så när du har pratat färdigt så vet jag inte om jag har så mycket att tillägga egentligen. Men jag menar, du har ju redan dragit många konklusioner själv, men det, jag tror ju ändå det här att när det går så fort så måste vi bli bättre på att nyttja det vi redan har för att vinna tid. För det vi har, det har vi ju redan. Och hur kan man just det här att jobba med byggnader som är oanvända? Det kan man ju se i Köpenhamn till exempel, där i Carlsbergområdet. Att man är väldigt mycket mer liksom tillåtande. Att allting måste inte vara 100% på plats. Det blir liksom lite billigare, lite ruffare, lite. Men det finns ett väldigt stort intresse för att bo i en sån miljö. Liksom.
Så att vi måste bli bättre på att använda det vi redan har och också bättre på att dela det vi redan har. Jag tyckte det var ändå intressant utspel av MKB då, under den här krisen som var då, när alla flyktingarna kom, då de liksom skickade ut det här budskapet med post till alla och sa så här: är det någon som har ett rum att hyra ut? Liksom. Bra, tycker jag. Bra grej. Men jag håller ju med dig att om det ska gå fort så måste man ha en övergripande långsiktig strategi som alla känner till. För då kan alla rätta in sig i den. Så att ha den där långa, långa strategin på plats, det är ju en förutsättning för att det ska gå fort i stunden, så man slipper en massa micromanagement. Alltså, för det är ju den som tar tid. Och det kan man säga, jag hör till dem som inte klagar så mycket på plan- och bygglagen, för jag tycker egentligen att den i grunden är väldigt bra. Men jag tycker att tillämpningen många gånger brister. Man blandar ihop liksom detaljplaneförfarandet med bygglovsförfarandet, att man måste rita ett bygglov innan man kan börja en detaljplan till exempel. Så säger ju inte plan- och bygglagen i botten, men det gör att saker och ting tar längre tid. Så bli lite modigare med den här tillämpningen av lagen. Använd det som redan finns och så bygg riktig stad, långsiktig vision. Så tänker vi kreativt både i tillämpningen och processerna, men också i vad vi nyttjar av det som redan finns och hur vi bor, så kanske det inte behöver finnas en stark målkonflikt mellan pris och kvalitet. Sen måste vi ju skärpa oss. Vi måste ju utveckla ny teknik. Ni har ju varit sekreterare och gjort ett jättebra jobb här med branschens färdplan för fossilfritt Sverige. Mm. Ja, vi ska ju vara fossilfria hela gänget då. Mm. 2045. Och det innebär att för de riktigt stora projekten så måste vi börja projektera fossilfritt 10 år tidigare. Då ska vi vara klara. Ja, vi måste fortsätta tänka ännu mer redan nu. Ja. Vad säger du, Jonas? Ni bygger nytt och ni bygger priser rimligt. Ja. Hur tänker du kring frågan om pris, kvaliteter? Alltså, vi är ju en aktör som har valt en ganska hårt industrialiserad och även standardiserad byggprocess. Det finns synpunkter på det, men det man kan konstatera det är att väljer du den sortens angreppssätt så kan du skapa god kvalitet, den önskade kvaliteten, för man får skilja på kvalitet och standard. Kvalitet är att någonting får de avsedda egenskaperna. Så kan du göra det med god standard eller låg standard. Och vi har valt någonstans i det lägre segmentet. Men genom att göra det på det sättet så kan du erhålla god och jämn kvalitet. Vi mäter, som alla andra företag, våra kvalitetsfelbrister. Vi har väsentligt lägre kvalitetsfelbrister med den byggmetoden än man har med traditionellt byggande. Så det är ett sätt att, om man då ändå vill göra det hyggligt snabbt, så det är ett sätt att göra det hyggligt snabbt med rimlig och god säkerhet, god kvalitet, god kontroll. Så där finns liksom naturligtvis saker att göra och det finns liksom, det är en lösning. Men jag delar övriga panelisters liksom genomgripande eller generella bild. Låt oss planera långsiktigt så vi kan industrialisering och snabbt genomföra det kräver ännu bättre planering. Så man lurar sig själv genom att dra igång för tidigt i början och sen tror att man liksom jobbar i kapp det längre fram. Det är precis tvärtom. Mm. Johan, Alexandra sa ju tidigare att ingenting är så dyrt som att bygga med låg kvalitet, om jag citerar dig rätt, hoppas jag. Vad säger du om det? Ja, det håller jag helt med om. Och dessutom så gillar jag det att ta hand om gamla kockar. Ni kanske hörde i fredags så har staten bestämt nu att man ska lägga ett elektromobilitetscenter på Lindholmen i Göteborg. Och då hittar vi en gammal plåtslagerihall där vi flyttar in hela det huset i, som då blir granne med en annan del av plåtslageriet som är 5 stycken idrottshallar och en curlinghall. Där vi använder gamla kåkar för nya ändamål. För de gamla kåkarna har helt andra möjligheter än nya kåkar. Vi har en kåk till exempel som bara en stor tom hall, högt i tak. Då har vi in ett bjälklageri som fick 6 meter i våningshöjd. Vilket är idiotiskt egentligen. Vi skapar helt nya förutsättningar för att innehåll. Till exempel kunde VTI stoppa sin simulatoranläggning i det huset. Tack vare att vi gör lite annorlunda. Så värna om gamla hus, de har kvaliteter och möjligheter för framtiden. Men om vi pratar om kvaliteten i byggandet och kostnaden på kort och lång sikt, ser ni ett problem med hur det byggs idag ur kvalitetsperspektiv? Har alla den här insikten om att låg kvalitet är dyrt på lång sikt? Byggs det med tillräckligt hög kvalitet? Ibland gör det ju inte det, tycker jag. Jag tycker också liksom att det som bygger
stadens varumärke, det är ju de här fina, väl omhändertagna miljöerna. Det är ju ofta de miljöerna som gör att människor flyttar dit. Och vad är det för nya sådana miljöer vi lägger till idag om vi då bygger ut staden? Jag tycker inte det, utan man liksom parasiterar på kvaliteterna i den gamla stadskärnan istället för att lägga till stadskärnor med nya bra egna stadskvaliteter många gånger. Och fortfarande så är det ett problem att vi bygger bostäder och vi bygger inte stad. Alltså det är ju ett problem, skulle jag vilja säga. Det är låg kvalitet. Vad tänker du om det, Katrin? Bostäder och inte stad. Hur får vi till en förskjutning där? Jag tänker att vi i både planeringen och diskussionen verkligen försöker hålla fokus på själva stadsbegreppet och livsmiljöerna när vi planerar. Och att det som till synes kan verka smart och billigt kan bli helt fel i fel miljö. Och möjligtvis skulle kunna passa någon annanstans för att det finns värden runt omkring. Alltså, så egentligen behöver vi planera väldigt specifikt för olika områden och se vilka kvaliteter finns här och vad behöver vi tillföra. Så det är ju inte så att en byggnad med vissa funktioner fungerar precis likadant överallt. Så sen kan man ju ta vara, och jag tror mycket på den här liksom industriella processen där man kan ta vara på värden och förädla, men man måste ändå planera stadet från de förutsättningar som är givna. Så det finns ju ingen sån enkel lösning där heller. Sen tänker jag att utmaning för oss politiskt, och jag tycker att vi har tydliggjort det i vår bostadsplanering, att vi blir ingen attraktiv stad om vi inte klarar planera och bygga för väldigt olika både behov och önskningar. Och vi har ett bostadsförsörjningsansvar, och jag tycker och ser att vi har en ambition att skruva upp också hur vi planerar för det segmentet där efterfrågan eller möjligheten att efterfråga är mindre. Mycket svårare, men det finns ett medvetet jobb idag på det. Saknar vi någonting av kunskap, erfarenheter, förståelse för att få till den där mångfalden av olika, alltså att möta olika behov och bygga för olika villkor? Är det någonting vi behöver bli bättre på som bransch, som aktörer, tillsammans? Jag vet inte om det är kunskap egentligen. Är det någonting i formerna hur vi arbetar och samverkar? Nej, vet inte. Du får fundera på det, så går vi över till Johan. Man kan testa. Du sa att vi bygger på bostadsområden. Ja, därför bostadsbyggarna idag tycker inte om bottenvåningar. Det är en belastning. De som bygger kontorshus tycker att bottenvåningen är en belastning. Så nu ska vi testa i Göteborg ett område där vi, när vi gör markanvisningen, så står det att när husen är färdigbyggda så ska vi skära av bottenvåningen, göra en 3D-bildning på husen. Och då ska ägaren skänka tillbaka bottenvåningen till oss. Vi bildar ett bottenvåningsbolag som bara en uppgift, fyll bottenvåningarna. Han ska inte liksom börja fundera på vad ska vara upp och ner i huset, utan vi ska fylla bottenvåningarna. Och det är inte bara kaféer och butiker, restauranger. Det kan vara föreningslokaler. Det kan vara ett museum. Varför måste ett museum vara 4 våningar högt? Kan inte ett museum vara 4 våningar brett istället? Eller ett bibliotek eller någonting? Vi måste betänka i olika banor. Och där menar jag, vi måste då testa och prova och se vad är möjligt. Jättebra. Klurigt. Är det någon av er som är här i publiken som har en fråga eller tanke, så har vi en mick. Där har vi frågor. Ska vi se, har vi någon som har en mikrofon? Där kommer den. Då har vi en fråga där. Hej, jag heter Lena Åshuvud och jag kommer från ett företag som heter Lignus. Vi är en utmanare i byggbranschen. Har ett eget byggsystem där vi kan bygga på halva byggtiden och därmed till en låg kostnad. Vi bygger industriellt. Men dessutom så har våran vägglösning innebär att vi kan bygga med en energianvändning i slutprodukten på 44 kWh per kvadratmeter år. Och där pratar vi om 35 kvadratmeter, så ganska liten. Men naturligtvis, vi som alla innovatörer, så kommer vi utifrån. Vi är inte stöttade av stora företag. Och en fråga tillbaka till Rosengård och Malmö. På vilket sätt kan vi komma in? Finns det innovationspartnerskap där vi kan komma in på ett lättare sätt och hjälpa till att lösa det här? Vi har en produkt som vi tror absolut kan vara en del av lösningen. Men med upphandlingsregler och annat så är det en väldigt tröghet att komma in i den här marknaden. K,
Katrin, ett kort svar från dig. Vi försöker idag att utveckla vårt sätt att jobba med upphandling med fokus på innovation, skulle jag säga. Ser att det finns mycket mer att göra där, men att traditionella upphandlingsregler ibland inte leder till de mest innovativa lösningarna. Vi är inte riktigt i hamn, får jag nog ändå säga, men vi jobbar otroligt intensivt för att hitta en bra struktur för det, för att jag tror att vi kan få fram många intressanta lösningar med det. Petra, hur tänker du i ditt perspektiv? Alltså, vi är ju då som sagt i ett tidigt skede, men någonting som vi verkligen tittar på framåt här, det är ju tala om det här att vi vill också komma ner till en rimlig hyresnivå. Det är ju naturligtvis så vi kan få låg drift på våra fastigheter framåt. Vi ska ju äga dem långsiktigt. Så vi är väldigt intresserade av att titta på både material och tekniker. Men vi är i ett lite tidigt skede. Jag blev väldigt nerringd av många som är aktiva inom detta, får jag väl säga. Och måste ge det beskedet ändå att vi är liksom före detaljplaneringsfasen. Men vi är jätteintresserade. Och jag tror precis som Katrin säger att jag menar Malmö som stad är ju modig, och jag är säker på att det finns möjligheter också att göra saker som är innovativa och intressanta även att följa framåt. Vi har tid för en kort fråga till här fram. Kristoffer heter jag, sverigedemokrat, och sitter i SABOs styrelse, Sveriges allmännyttiga bostäder. SABO har tagit fram de här olika, bland annat kombohusen, där man kan avropa och så kan man bygga lite koncept som Boklok har där, Skanska och Ikea då ju. Jag tänker mig att vi vill ju bygga billigare. Alla pratar om att bygga billigt så vanligt folk har råd att bo. Men det som produceras idag är ganska kostsamt för vanligt folk, om man säger. Nere i Europa så bygger man samma hus som man bygger i Sverige, 30% billigare. Vad har ni för reflektioner kring det? Är det någon som har reflektion? Alltså ens... Jag kan ju... Det här med att man ska leda i bevis att det ena 30% dyrare eller billigare, det finns väldigt många sanningar kring vad som egentligen är korrekt i det. Däremot så delar jag den uppfattningen att det är klokt av SABO och nu även då Sveriges kommun och landsting, SKL, som har gjort en större ramupphandling. Det är ju ett sätt att de stora branschorganisationer tar initiativ, genomför tävlingar i syfte att sänka kostnaderna på den marknad man agerar, i vårt fall Sverige. Vi har lyckliga vinnare både av en av kombohustävlingarna och i SKL-avtalet, och som gör att vi kan vara med och bidra till att allmännyttor till exempel kan bygga bostäder där det behövs till något lägre kostnader. Bland annat är vi jättestolta över att ha vunnit en stor tävling till MKB på över 200 lägenheter. Och där tror vi att vi har hittat en plats där det vi erbjuder faktiskt fungerar ganska väl. Vi behöver stå förutsättningarna. Precis, men sen den här Europa-jämförelsen. Jag har hört väldigt många annorlunda siffror. Så att de är svåra att gå i clinch med. För det är så extremt olika förutsättningar med moms och vad som ingår och mark. Det är ett komplext område. Alexandra? Men jag vill hålla med att de är ju inte riktigt samma. De har ju andra krav. Vi kan ta ett väldigt konkret exempel. Om vi tittar på äldreboenden i Tyskland till exempel. Om vi bygger äldreboenden i Sverige så har vi ju som krav på att varje enhet ska ha sitt eget hel rullstolsanpassade duschrum. Ja, och bygger du en likadan avdelning i Tyskland så behöver du ha ett sånt badrum på en hel avdelning. Vilket sparar ju det sparar ju 10-15% av ytan på varje enhet. Det är ju en jättestor skillnad. Och vi har ju så många krav som var och en för sig är bra, men sammantaget så blir det väldigt dyrt. Jag tänker liksom på den lägenheten som jag hade när jag var student. Fantastisk lägenhet. Jag har aldrig fått bygga den idag. Hallen var för liten, badrummet var för liten, dörren till köket var för trång. Det fanns ingen hiss upp till den. Så va? Dessutom så var jag ju tvungen att gå ner för en trappa, ut för en trappa för att tvätta mina kläder i en jättestor härlig tvättstuga. Det är ju inte att bygga den idag. Och några av våra absolut dyraste lägenheter som finns, jag menar Korsvägen i Göteborg eller Strandvägen i Stockholm eller andra ställen, de har inte kunnat byggas idag. Därför de lever inte upp till bullerkraven. Ändå är ju folk beredda att betala miljoner för att bo där. Så det är ju någonting med att titta på alla de här kraven som finns på bostadsbyggandet och se var och en för sig är de bra, men sammantaget är det kostnadsdrivande. Vår tid är alldeles strax slut, men
Jag tänker att vi behöver tänka stad, vi behöver tänka helhet, vi behöver tänka långsiktigt, vi behöver tänka mångfald och olika behov. Vi behöver vara ute i god tid, vi behöver leta efter lösningar, inte en lösning. Och där behövs vi nog allihopa, så jag önskar er och oss alla lycka till. Och tusen tack för att ni kom idag. Tack! Tack så mycket.